Och ni som sitter i vår restaurangvakt, er och er att hålla i era ölburkar och annat. Det kan hända att vi måste bromsa kraftigt. Bara för att det är kul. Restaurangvagn har vi i mitten av tåget. Oj, ja, just det. I bistron serveras det idag. Men som vill beställa en till kopp kaffe så gör det nu innan vi stänger. Då undrar man liksom. Strömmen kommer tillbaka sen. Jag undrar att om vi hade utskänkningstillstånd. Ja, men i slutet sällskap va? Vi är slutet sällskap. Det är privat fest. Märkte du det att nu trots att vi alltså knappt hade något pådrag så löste likriktan? Ja, det är för tungt då. Precis, det är bara för att det andra tåget startar samtidigt. Ja. Det är bara en likriktation där. Ja, vi såg knappen. Jaha, var det det? Ja, men det är fast här nere är det alltid enkelt maten. Så här är det alltid. Kråkorna klämmer fort på giderna. Ja. Det är ljud. Gamla Gåshaga är väl nedlagd? Nej, det är inte. Man slör ju förbi där just nu. Man skulle väl slå ihop Gåshaga med Tallud. Så den här skulle röka. När stänger man ner den? Det är bestämt. Ja, juni nästa år. Juni. Det är inte helt bestämt. Det här får rivas avtal ut av. De har ju... Ja, det... Ja, här är det tills vidare avtal på tillfället. Det är ju för sig ett bra system. Men hur är det när man nu kör två vagnar stå? Ja, man får köpa en. Ja, det är bankrycket. Ja, det men i och med att det är sådana här blipp så måste ju väl karotisera. Alltså, nej, måste ju de karotisera. Det är ju väl ur en massa stämda remser. Ja, de... Ja. Svårt då. Mm. Ja, han tror vi stannar han vill lappa. Jag hade haft och jag har haft remsa därför jag åker inte så mycket. Jag bor inne i stan. Och det var jag sån här på reskassan. Ja. Svårt att fokusera på den här blinkande skylten borta. Förut med remsa blev man diskriminerad därför man var tvungen att stå i kö. Ja, vilket det gärna var. Det var alltid några utlänningar som ingenting begrep längst. Nej, men kan du köpa själva spärren? Biljetten? Nej, vi måste ju först gå till den rätt i väggen. Där. Ja, väggen. Men nu köper jag dem på SL Center. Aha. Jag köper så jag har en reskassa på ett par hundra kronor. Ja, just det. Men när du ska åka sen och har om du har laddat skogen. Ja, då är det bara att lägga. Då är det bara att gå till spärren. Ja, just det. För du behöver inte först gå och land. Nej. Och i bussarna är det ju fördelar. Då ser jag vilken jag har. Ja, just det. Och jag kan på nätet varje dag se hur mycket jag hade kvar i godspärren. Ja. Johan, nu går ut och kolla om halvljuset fungerar. Halvljuset fungerar. Det är ju sådär modernt lyser som lägger av ibland. Det är blå. Nej. Kör helljus. Ja, jag får köra helljus. Hel och parkering. Kolla parkeringen. Ja. Hel och parkering. Nej, parkering. Ja. Nej. Det funkar inte heller. Felanmälan. Ja, de bankar lite på säkringskåpen. Men kolla säkringen. Nej, det är ju långt dit. Ja, det är stråken av när man stänger eller när man slår till bromsen då? Nej, det har inte med det. På bussarna så är det ju så nu för tiden. Man drar åt handbromsen så stoppar. Men vadå, man ska kunna gå ut nät och säger du, eller vadå? Nej. Jag kan alltså på en sida som heter Mitt SE. Ja, ser det. Ja, då ser jag vilka kort jag har. Har jag registrerat kortet och blir stulet, kan jag spärra det och få ett nytt. Ja, ja. Och jag ska kunna se vilka resor jag har gjort på reskassan. Ja.
Därför det är alltid den där, och sen har man ju satt i system nu att jag har 75 minuter på mig. Ja, precis. Men den här tekniken, Odd har ju provat att ta sitt kort mot mobilen. Alltså många mobiler så kommer ju ha NFC, New Film Communication. Och där kommer det upp massa nollor och ettor och massa koder. Alltså, jag tror att inom en snar framtid så kan du ta din mobiltelefon och kolla kortets... Att alla, många... Man kan se hur mycket kan bli. iPhone 5 har ingen NFC. Att du vill ha en till? Jag behöver en till därför jag ska till Täby Centrum och det är precis hur det begränsas. Ja, är standardresan så är det bara att ta kortet. Nu måste han gå in. Standardresan är inget problem. Din standardresa är inte under banan eller bussar in i stan. Ja, det här området är ju oerhört godtyckligt draget. Vad heter det här? Ja, just det. Brevic. Brevic. Är det nästa? Brevic. Jag förstår inte allt. Vi har den här isan på jobbet här. Jag vet inte. Våra reselkort är ju oerhört billigt jämfört med överallt i landet. Så jag har verkligen med i stan på att röra isan. Har du några gamla hissar man kan kolla på? Ja, vi har en gammal bilhiss. Den du var inne på. Ja, berätta. På Olofsgatan. Det är så gammal så jag ser mig inte triskleronen utan det rena hakorset. Måste se. Jag måste kolla. Den har fyra motvikter. Wow. Det är en bilhiss från 1919 tror jag det var. Jag vill verkligen se den där hissen. Fan, jag måste ha ditt nummer så jag kan... Den heter Lustjakten. Vi gör det i Ropsen, va? Vi ska filma. Jag stod ju nu på... Jag stod ju sen. Det är en gammal liten hiss. Det är från 1922, tror jag. Det betyder det att, att där börjar en timer som räknas så att som var definitivt inte följer det är inte säkert att det är liksom folk har fått lämna in själv i egna min grannes katt heter Valeria. Alltså, det är mycket mer än heltid är det konduktörer för ungefär 30. Det är inte lika. Sommar konduktörer för? Ja, heltid. Det finns en del deltidare, ungefär lika många på. Jag vill få lägga in två halvtidare mer heltid och sådär. Ja, just det. Det är inte mycket mer. Mindre än 50. Ja, men på en dag så behöver man bara... Vad är det? Tvärbanan är väldigt strikt, där är väldigt få förare som vill gå och jobba som konduktör.
Där är man ju 150 istället ungefär. Klassskillnad. 170. Alltså har man, får man väldigt sjukdom, mycket sjukdom här så har man ju svårt att ta. Då, får man, då har vi en antal utbildade på tvärbanan som kan komma hit. Men då har ni inte många som Therese som alltid ställer upp. Ja, det finns några stycken som gör så. De kan vara svåra att få tag i på vardagar. Turer som max i 25. Du menar på tvärbanan? Ja, just det. Jo. Här, nej just det. Det är fel varv här. Nej, 15 turer blir det inte. Det blir högst 4-5. Skärmåsen. Men på tvärbanan kan det vara upp till 15. På Nockebanan kan det vara upp 13 varv. Menar du? Ja. Nej, jag menar att du med besättningar då, alltså hur många... Ja, ja, tåg, tåg. Ja, där är det 30, ja. Ture kallar vi det för. Ture är det. Ja. Omlopp som man säger på buss. Tur är så förvirrat upp. Saltsjöbanan är ju tur en tjänst, en arbetspass. Ordet tur ska vi... Där är tjänsten. Bygga upp lite. Är det helsvetsade räls? Vet du när de kom? Samtidigt med ATC eller är det äldre? Det är äldre. Det är nog äldre. 83 tror man då. Jag experimenterar med terminsvetsning där. Ja, för det är så en oerhört fin och jämn gång. Ja, visst är det. Verkligen. Ja. Det har man ju på tunnelbanan nu också. Det är, man har ju, jag tror alla har det överallt. Det är något som inte har roligt. Ja. Vi bollade problem på er sida för då skakade inte isklumparna av. Nej, just det. Då kom du dörren och somna. Trycka stopp. Nej, om vi går in direkt på 13 automaten så förhoppningsvis. Det kommer inte så mycket längre. Vi går in på spår 2 va? Spår 1. Ja, jag menar det. Det står ju på 2an så det borde vara automatiskt om vi har tagit den på. Grönare, det är en spår på 10 cm. Det är en spår på 10 cm. Det är en spår på 10 cm. Det är en spår på 10 cm.
kan man se vissa tillfällen kan man se ända bort till Roslagsbanan så tunnelbanan som vi hade upp där vid Mörby. Det är spikrakt. Nu går det inte att se, men det är en liten lucka man kan se. Ja. Så är det klar drag så ser man. Det var två dubbar. Man kan se hela dit. Ja. Och vice versa. Man kan se Lidingöbron därifrån också. Man kan se från att småfånga. Ta bilden bakom. Bästa marketten. På en massa kula. Ja, jag kan se att släkt det här. Det är vi som inte har leka av oss med leksakstolen när vi var små. Eller alternativt inget fick. Automatiskt, i och med att den står där, då kommer den automatiskt in här. Okej, okay. Så det där är alltså en stofta då? Ja, jag är tomt här så går jag automatiskt in där. Så att... Jo, men tredje spåret. Ja, då får man, den måste man alltid trycka.